Hej Ilse. Hej Camilla. Hej. Hej. Välkommen till vårt julkorsordskul. Hör du vad det rimmar? Mm. Skål. Skål. Vi dricker glögg så här i juletider. Vårt julkorsordskul består av ord som är lämpliga och aktuella i dessa tider. Och ni ska ju jämföra i korsordet som ni har hittat i dagens JT. Och när ni har fyllt i det här korsordskul den här gången så ska ni absolut inte skicka in era rätta svar. Utan vad ska man göra då istället? När man har löst alla de här orden, kommit på vilka ord det vi frågar efter, så ringer man till det telefonnummer som ni ser i rutan. Och där sitter någon och tar emot era svar. Och om man har alla orden rätt, så skriver den som tar emot svaren i telefonen ner ett namn på en lapp. Så samlar vi alla de lapparna. Och så under vår sändning så kommer vi att dra en av de här lapparna. Och så delar vi ut ett pris. Vi ska gå över till vårt första ord i detta julkorsordskul. Det ordet så är ett välkänt fenomen i dessa juletider. Det är ett sammansatt ord och består av 8 bokstäver, alltså ett välkänt fenomen i dessa tider. Vad är det ni ser i bild? Jag såg mamma kyssa tomten jag. Tänk om våran pappa kommit då. Jag gömt mig i en vrå. För att titta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då fick tomten mammas klapp och kyss. Och sen så sa hon, oj vad du är bra. Länge såg att det var du. Men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Ja, det var säkert en bekant figur för alla. Och vårt nästa ord är också en bekant figur. Ni kommer att få höra en melodi. Och i melodin ingår namnet på den andra bekanta figuren. Det var alltså ett namn på 6 bokstäver som vi sökte.
Vet du vem det var frågan om? Jo. Har du sett honom någon gång? Nej, inte just han. Men liknande. Mm. Det finns flera säkert. Mm. Men om alla heter sådär så det vet jag inte. Nej. Kan vi titta på tredje ordet då? Mm. Tredje ordet är också ett mycket ett fint ord. Det här ordet så finner ni i följande sång. Det blir små flickor som sjunger en fin julsång. Och i melodins titel så ingår korsordskurs tredje ord. Låt mig få tända ett ljus. Tända det bara för dig. Färga din värld röd och klar. Se hur du glittrar till svar. Hoppas att ni klarade det ordet. Det var fyra bokstäver. Det börjar väl bli dags för det fjärde ordet då. Det är ett ord som det finns olika sorter av. Det finns film, sådana här, men det är ju inte det som vi söker nu. Nej, utan det som vi söker nu så det är ganska avlägset egentligen. Det är pluralisform. Och då blir det åtta stycken bokstäver. Och det är ju ord nummer fyra. Och vi ska få följa med en vetenskapsmans undersökningar. Och han söker någonting, men vad han söker, ja, det är det som ni ska ta reda på. Två, så tar vi kvadratroten av tre. Miljoner ljusår så får vi 400. Men... ingenting. Trehundratusen genom 400 och kvadratroten och alltihopa så blev det ju, det blev 305,73293 eller 94 kanske. Jo, då har vi ju alltså Perseus borde finnas. Om vi har här nu har vi, så kommer vi upp där till, då borde jag borde få det lite längre ditåt. Så där. Har vi månne Perseus? Och där är den. Det jag har sökt efter många gånger förut. Cassiopeia borde finnas då ännu längre ditåt. Vi räknar då 3, 6, 7, så lite nu, så då har vi... Nej! Olga! Var är du? Olga! Det var ju på tiden. Var har du varit? Men så inte ska jag ha något det nu.
Jaha, hittakas jag Peja! Titta! Hittakas jag Peja, hitta Olga! Nej, jag vill ha Olga, jag tittar! Jaha, titta! Titta! Olga! Olga! Ska jag ha något? Vad gjorde du i skrubben förresten? Har jag hamnat hit med någon så otroligt dum? Nej, jag hittakas jag Peja! Släng dig i väggen, Nikolaus Kopernikus! Ja, hittakas jag Peja, Olga! Nu ska vi fira! Ja. Vill du ha en pepparkakssån? Pepparkakssån? Ja. Jag tror att jag tar en pepparkaksgran. Tack. Ni kommer säkert på vilket ord vi sökte där. Och det var ju pluralisformen som vi vill ha skrivet som ordnummer 4. Ordnummer 5. Så det är någonting riktigt vackert. Eller vad tycker du? Mm. Det passar ju året om egentligen. Men det inslaget som vi nu ska se, så där så finns det som mera så här konkret. Mm. Och det är då ett ord på 6 bokstäver. Det där var ju ett verkligen varmt ord och det skapar ju riktigt julstämning. Och som sagt, det var ett varmt ord. Mm. Nummer 5. Ja, men följande ord, det 6:e ordet, det är däremot kallt. Och det består av 3 bokstäver. Mm. Känner du Eivind Langegrid och Gösta Sveitbacka? Jag har någon gång träffat på dem, ja. Mm. De ska ha behövt mycket mer av det här. Mm. Mujajeto det där, Ikke. Mitä se on? Kyllähän se oli mujajeto. Nej, det var nykomlingen Gösta Sveitbacka från Olkafolk. Mitä Olkafolkia veitti ja tösta? Se... Ei, se... Olihan se mujajeto. Kyllä mä oon nähnyt se mainoksessa, kun se oli mujajeto. Se oli se on se, Gösta sanoi, että... Sveitbacka. Se on se, joka sanoi, että Suomi nousuun. Eivind Langegrid som leder! Han leder! Och detta
Efter honom kommer Gösta Sveitbacka, nykomligen från Finlands skidelit. Men nej, nej, han följer ner från backen. Norra skidboll föll och tappade skidan. Det är Finlands nykomling Gösta Sveitbacka som har ledningen. Och andren är Norges skidkung Eivind Langeglid. Men det är Finlands Gösta Sveitbacka från Olkafolk som vinner guldmedaljaren. Ja, heja Finland! Katsu Utelias från Sport till Sporti. Nu ska vi se om vi kan få en kommentar med guldmedaljören Gösta Sveitbacka. Gratulerar Gösta Sveitbacka! Hur känns det nu? Tack, tack. Jag vill nog känna sig så bra, så jag vet inte vart jag ska ta väg heller. Ja, det var faktiskt lite så här förvånande att det kommer en så här nykomling och tar guldmedaljen i år och vinner Norges skidkung till och med. Ja, vet du, jag tränar hårt nu i 1,5 år. Jag räntar i den backorna till Kolby. Ja, det är stor det. Ja, jo, du skulle kanske kunna lite berätta lite om dig, för det är många som egentligen inte känner till att vem är du och varifrån kommer du? Ja, jag heter Gösta Sveitbacka och jag är från Olkafolk i Kolby. Ja. Ja, tyckte du banan var svår och tung, eller du har väl tränat mycket så? Nu jag är van med de stora backorna som vi har till Kolby, så det var ju inga problem, nej. Och du, som sagt, jag tränar hårt nu i 1,5 år innan då, och jag börjar i Olkafolks gubblag. Goddag, Eivind Langeglid. Man. Ja, det gick kanske inte lika bra som i fjol då du vann den här guldmedaljören. Du fick ju den här silver i år. Hur känns det? Nej, det var riktigt så. Jag hade grötten och så hade jag backen och så hade jag gått igen. Ja, det gick kanske inte lika bra som i fjol då du vann guldmedaljören. Hur känns det med silvermedalj i år då? Ja, det var inte så bra som i fjol, för jag tycker om guldet, för jag brukar ha guldet i skapet där hemma, det glittrar så grönt. Men det är inte så bra, för jag har inte så bra i glid i året. Ja, hur har du förberett tävlingen? Har du tränat mycket eller? Ja, jag har varit 4 gånger i Holmenkollen. Holmenkollen? Ja, och så har jag varit 2 gånger när jag åkt skidor för den där långa backen där i Norge, vad man heter. Ja, Trollstigen kanske? Ja. Och så har jag varit i Schweiz. I Schweiz? Ja, han har varit på träningsläger i Schweiz, säger han. Och det där, tycker du att den här finländska banan var tyngre och svårare än den norska, eller? Ja, när det var backen, det var lite för små här i Finland. Vi har mycket större backer i Norge. Ja. Och vet, det är inte så bra i Finland som i Norge. Nej, det är inte. Och så har vi ju mycket mer av den här. Ja, tack så mycket för intervjun då. Morgon. Ja, tack. Det är Katsu Utelias från Sportisputti. Det var en spännande skidtävling. Det var det. Mm. En lovande framtid har nog den där finländaren, tror jag. Mm. Norrmannen, han är bra också. Ja. Mycket bra. Han kan bli farlig i olympiska spelen i Lillehammer. Mm. Vad så låter? Det är ju bjälleklang. Rudolf! Du ska ställa dig åt Rudolf! Rudolf! Ja! Nu är snäll, Rena, som jag har här. Snäll. Nämen. Gatan inte. Hej, ja, här var ju hiaskå här. Var inte här där innan man är till det. Så jag kommer nog till detta ställe ändå. Mm, ja, nu. Jag kan nog komma och sitta i den här. Du har haft så lång väg. Ja, men jag har så bra ren, så helt några problem inte. Och gick bra att komma med rena hit då? Jo, helt bra. Och hela oss var så lätt nu till från början av säsongen, så går det så då bra att färdas med ren. Här är riktigt uppbyggande att ses på släda och få fara iväg. Men ni har ju mycket ställe till färdas till. No, du var här en hel del mer varit. Så att nu, men jag tycker det går bra, ja. Jag vet inte, jag är bra i form och så nu ska det vara en räddning jul det här och trots allt. Men du har väl mycket hjälp redo då? No, det har jag ju. Och det är ju, vi på sätt och vis så är vi är fler än, vi är allstans. Fast vi är på ett ställe så är vi närdistans så. Det är lite konstigt det med julgubba. Kanske jultomten vill ha en pepparkaka?
Ja, sinu skulle det gå bra nu. Vi ska ta en. Jag tror jag tar en. Det är en grän. Och medan tomten försöker få i sig sin pepparkaka så ska vi ta en titt på det följande ordet. Det är ord nummer 7, alltså det sista ordet i vårt julkorsordskul. Ni minns ju kanske förra gången vi hade korsordskul så träffade ni på Lisbeth och Gust. De hade ju då skaffat sig en television. Nu ska vi titta i våra televisioner vad Gust och Lisbeth ska skaffa sig den här gången. Oj, Lisbeth, jag kände teater om Lisbeth och Gust. Nej, vad trevligt. Vad ska vi se på den? Ja. Mm. Lisbeth. Vi ska börja fara. Ja, no. Efter kaffe så kan vi börja fara. Ute. Jag ska börja fara ut nu. Får nog dock i husstämning igen så vi ska nog kunna börja fara. Ja, nu kommer så mycket snö och så. Nu tycker jag vi ska kunna fara idag. Slå till och fara idag. Det är så julaktigt där ute nu, Alex. Men på det nu. Jag är färdig, jag vet yxa vad jag äter i, så är jag om knuten och tälka där. Ta pälsen på dig. Ja, en gata ut. Vet du nog hur länge vi måste se? Kom nu då. Ja. Gäller bra, gäller bra. Jag ska hostla upp i dörren. Stå! Men... Lisbeth! Kom nu! Ja, men jag ska bara ta det här. Ja, det sitter jag på. Oj! Går du bort, Lisbeth? Kom nu! Vet du vad? Det var ju du som satt på i fjol så jag sitter på i år, jag. Nå ja. Tissa på nu då. Ja, lite här. Så din ande. Så lägger vi det här i under så får du sitta på i. Ja. Nå? Yxe! Har du yxe? Nej, jehu. Ja. Man ska lägga gott då. Du ska inte bara glömma. Det ska gå nog gott då. Du går ju noll där yx. Ja. Så Lisbeth, drar du då? Ja, nu får vi. Ja. Drar du då? Gust! Stade det och glue. Gust! Vad har du ätit? Vad då? Du har gått upp sen i fjol. Jag för fjol. Det var jag som drog i fjol. Asså? Det är du Lisbeth. Lisbeth. Nej, asså. Det är så på. Lät för att det är tjej här. Nu är du tom. Jag doppar ju inte nåt i kaffe jag hällde. Då ska du inte säga någonting till Gust. Vart då ska vi få Lisbeth? Nå, vi ska kunna få till skog i våre. Jag såg en buss i Anänta i fjol. De ska vara synlig bra i år, tror jag. Kom vi få skåda. Nu är du tom.
Bert, nu får du nog stiga av. Hej Bert. Va? Stiga av nu, jag orkar inte mer. Ja, ja. Det var behagliga tripp. Det är jag. Va? Det är konstigt. Det driver ju skojvår. Vi går in i J, hör du Gust. Ja. Någonstans i J fast. Har du yxe säkert med dig? Det kommer fara. Ja. Släpper jag med släda av? Ja. Vänt lite. Vänt nu. För det är ungefär. Spill! Aj, aj! Flut tillbaka! Men Lisbeth hjälper ju bara. Vad bra jag nu. Det är nog klant åt Lisbeth. Stök du det? Nå. Nä. Hur går du? Så har du tomst och utlisme. Så du får ut det. Men vad är det? Det här! Det här! Det här tar vi, ja! Ta in yxe! Nej. Ah. Nej. Men vad är det nu för fel med det här nu då? Nu är det för glis, säger du väl. För glis? Ja. Vad är det för glis? Det här! Har inte några glis här? Det är för tätigt. Alltså, du ska nog vara jämt så pjaku med allting, du! Vadå? Ska vi hitta grönnor då? Ja, Gust. Inte var det några riktiga jul om vi hittar några grön. Var det inte. Vad ska vi hitta? Vet jag. Ser du vad jag ser, Gust? Jag ser nog Lisbeth. Hur tät har vi? Hur tät har vi säkert? Det är gröna gröna att jag sitter någon. Lisbeth. Går då. Det är en grön. Oj, Lisbeth. Och kärn på toppen. Perfekt grön. Ja. Och flaggorna. God jul, Lisbeth. God jul, Gust. God jul. God jul. Jo. Och Lisbeth och Gust, de önskar ju alla god jul och de hittar vad de sökte efter. Har du hittat någon? Nej, jag har inte försökt den här. Får vi nog få snart. Mm. Om du ska få någon sån där som ni ska skriva som ord nummer 20. Det sista ordet i dagens korsordskul. Julkorsordskul. Mm. Ja, det var nog Lisbeth och Gust. Nå det här, vet du, jag tycker nog ni har varit så snäll och så nu har jag ju tänkt på här och nu tror jag. Stoppa Setsi, men eller egentligen så gick inte in i Setsi. Jag måste ta i under armen, den som jag har åt här igen. Vi ska se. Simon! Du har stått! Ja. Oj, tack så mycket, tomten. Jag undrar, ska jag nog kunna vara en Lars Monär TV? Det ser ut som en Lars Monär-TV i formatet. Det kan hända att ni ska delgärna lite av det här. Och ta ja, det som äppgör sig för centovi. Tänk om det är det pris som ni vinner. Då ni fyller i det här korsordet och ringer in. Mm. Åtminstone så kommer ni att vinna en... En Lars Monär-TV-tröja. Plus någonting annat gott. Så det lönar sig att fylla i och ringa in svaren. Ditt telefonnummer som syns i rutan. Ring in nu genast. Och är det upptaget på linjen så försök på nytt. För upptaget det kommer det att bli. Och vi tillsammans med tomten. Vi ska skjuta undan det här. Vi ska öppna det sen på julafton.
Vi tillsammans med tomten vill önska er alla korsordslösare en riktigt god jul. Och lycka till med korsordet. God jul. God jul. God jul.